välkomna tillbaka till Bra jakt. Idag är vi i Östergötland. Vi ska jaga älg med ställande hund. En favorit skulle jag säga, att få jaga med ställande hund och älg. Vi ska inrikta oss på kalv och kanske något litet hondjur om vi hittar. Så att vi hänger på Henrik här, nu ska vi släppa strax. Så underbart. Någon som har koll på vad som är på gång. Han är inte jätteerfaren så sett, men det är mycket jaktlust. Ja. Ska vi ta dem? Bra man. Det här är ju nästan favorittillfället. När man ska släppa. Liksom, nu är det allt är ogjort. Ja, det är bara möjligheter liksom. Det enda är att han är ju liksom inte helt rätt vind. Men... Nej, han måste ju köra lite fel för att få... Det borde fan bo någon älg här uppe någonstans. Alltså. Jäkligt lätt att man fastnar i den här och står och tittar på dem. Men det är ju väldigt intressant att se hur de söker. Men jag skulle säga, hur jobbar dina hundar? Alltså båda de jämthundar som jag har ju väldigt stort sök. Ja. Om man nu ska kalla det sök. De är inte alltid de ens kommer tillbaks till mig, utan att de väljer ju liksom att leta tills de hittar någonting. De vet att du kommer sen. Ja, typ. Sen är ju inte det alltid önskvärt beteende, utan man ser ju gärna att de har ett sök där de kommer tillbaka. Just det. Och det är en utmaning ibland att få till det. Hund med mycket jaktlust man vet vad de vill. Just det. Så att, det är väl så kan jag beskriva mina hundar i alla fall. Yes, nu är det skall. Syns skillnaden ändrar från grön text till röd. Det är som då går smilebanden upp lite. Vad brukar du göra nu då? Nu vet vi att i alla fall han förmodligen har en älg. Ja. Alltså, det är ju ingen nackdel om det får stå gärna en timme innan man försöker smyga på. Sen beror det ju givetvis på hur jakten är och vilka tidsaspekten liksom är på dagen och de här bitarna. Men det finns ju inget syfte att snabba sig fram i det här läget om man har tiden med sig. För älgen och hunden, de nästan till bekantar sig lite och lär känna liksom, okej, men det här känns bra. Du är schysst, och sen så blir det stopp om det inte på det stället. Just att det har fått lugna ner sig, det underlättar ju när man ska göra ansmygning. Och vi har ju, i det här läget idag så har vi ju tiden med oss än så länge. Så att, nu före lunchen så länge. Exakt. Så ingen panik. Ingen panik. Ja, men nu känns det att man är klädd för att gå, och nu har Macho fått stå här i över en halvtimme, så det kommer vara minst en timme han har stått innan vi når fram. Så att nu kommer vi göra en omfattning ordentligt för att komma rätt i vind och kunna smyga in. Så att nu beger vi oss. Har vi nu i avstånd? Du går 230 bra. Stå på rätt sida. Höjden. Jag går ner hit. Jag vet inte vad det kan vara i avstånd. Då kör vi med 9-3-62. Tycker det är en bra kaliber när man skjuter på ståndskan, så att det kan vara lite... Den är inte så känslig för... Men man ska undvika såklart att skjuta en vegetationsfil med en liten tyng 18,5 grams kula. Silence, eftersom det är ganska kort pipa på den här med ljuddämpare. Stoppa in några hedliga gamla Oryx. Nu är vi 230 meter ifrån. Står bakom en höjd. Så nu passar vi på att göra det här som låter lite. För snart så är det läge att börja gå in i och vara så tyst som möjligt hela vägen fram.
Det är 2. Och vuxna är det. Den stora. Och ganska stor, du kan inte. Den ena bedömaren som ett minne, alltså. Det är typ krig. Ja. Ja. Den som står längst till vänster. Ja, men den är tydligt. Den är större. Så, ja. Så den ska vi nog. Alltså det är bara så att det är pinchar. Vi går väl upp så att vi kommer in bakom stenarna. Större. Så kan vi gå upp till kanske den trekantiga stenen där framme. Den ena tycker jag så. Helt ihopbok. Den ena. Den som var första. Den som kom andra. Den bedömer jag som lite större. Bättre. Vi sträcker 110 meter fram till 100 ungefär. Jäkligt spännande. De står lite mer i... Jag har gått ner lite där jävla... Sorry. De har gått ner lite så man står lite i tallarna. Det känns som att de går ju runt lite. Det är så jävla vad ångare man tittar över storlek. Man tror att det är ångare. Jag tycker också det ser ut som hondjur. Ja. Där är det ju kalv och hon. Alltså de hör ihop. De sticker och strök sig mot varandra. Så det är för fjolårs. Ja. Men du såg ingen strimma nu? Jag har inte fått den. Jag har bara haft den emot mig. Hondjuren har ju strimma på bak mellan benen. Det har inte tjurarna. Men då måste man ju se den bakifrån. Vi får inte skjuta några tjurar. Och den har inte horn som man kan se. Men vi vill inte att den ska ha någon sån här liten knapp på huvudet. Så vi vill gärna se den bakifrån först vi får den här strimman. Jag har inte riktigt koll på var hunden är så jag kan inte skjuta just nu ändå. Men det känns som att vi har gott om tid på oss. Det är tydligt hondjur. Det måste vara ett hondjur det med som jag bedömer det. Ja. Den samma maghåll. Alltså, nej, men liksom ingen obrott, ingen kraftig liksom. Den är guddarna för att skjuta, tycker jag. Man ser, ska vi utmana den och ta oss upp på den kullen? Alltså, det är värdet för så. Okej, nu har vi en liten höjd här och sen en liten sänka och en höjd och sen kommer vi ha älgarna på kanske 40 meter. Så jag vet hur jag kör.
Precis till höger om stenen. Mitt i klykan. Stå still. Stå still. Till vänster. Ja, men det var inte rent läge så att... Nu vet han att vi är här. Vi ska hitta på. Ska vi göra ett försök och gå? Jag vet inte hur långt vi kommer utan hur lågt vi är framför stenen. Det är nog nästan som man skulle kunna skjuta om man kommer upp på stenen. Men då kommer de ju att se en. Alternativet är att vi ska in på typ 15 meter. Jag vet inte fan om vi går. Vänstra som är lilla. Vi kan göra ett ryck efter dem. Tack. Putta på. Ja, man ser rakt fram och sen är det en till höger upp. Man ser en... Inte den. Ta den.
har nog stått på samma plats i 3 timmar skulle jag tro. Smugit fram och tillbaka. De har inte rört sig och nu kände vi att nu måste vi göra någonting. Och vi pushade lite, klättrade upp på en sten. Vi hade dem ju väldigt nära som ni såg också. Men kunde inte avgöra vilken som var vilken och det var inte bra kulfång eller vinkel på djuren. Så gjorde vi en litet ryck här nu och ett sista försök att komma upp på ytterligare en sten. Och då gjorde de ett sådant här utfall som man gärna vill ha. Att de följer efter hunden så man får tydlig koll på vad hunden är och vilket djur som är vilket. Och sen så, det är en krigare, en fjolårskrigare förmodligen. Då hörde man, då kom kon och sen gjorde hon något lockläte när hon kom bakom. Och då kom jag säga, men det där är krigaren bakom. Och då bestämde vi oss för att ta skottet. Så att nu går vi fram och tittar. Här har vi den! Här sitter skottet precis bakom bogen där jag siktade. Därför gick det några meter. Men dumt när man kan lägga ett bra köttskott och inte göra det. Så att här har vi den. Och så har vi bakgrundsmusiken. Här har vi ju det vi pratade om med den ljusa strimman. Den har inte tjurarna. Så ser man en del bakifrån med den här vita strimman, då vet man att det är ett hondjur. Det var rädda för att det var att den skulle ha någon liten knopp så här års. Det är fullskjutet med tjurar. Och då är det här ett bra sätt. Jag kunde inte se någonting med kikaren, men för att vara på säkra sidan nu när det var så dimmigt idag så såg vi det här och då visste vi att det var 2 hondjur. Nu har vi gått en bra bit för att det är Henrik som är med sin hund där inne, Macho, som står med ko och kalv. Vi ska smyga in till Henrik som sitter här och väntar på oss och varit ganska nära och hört hur kon och kalven lockar på varandra. Så har vi ungefär 1,5 timme till solen går ner så nu är bara gärna till fast försiktigt. Då har vi älgarna inne. Du var inne och kika eller? Jag har varit inne men det är ganska tätt där vi är så att jag inte är helt säker på vad det är. Nej. Men har du hört det? Ja, så att, och jag har sett spår tidigare så att det bör vara kokalv. Okej. Då tar vi oss in och försöker. Vi gör ett försök att se vad det är först. Alltså, sannolikt så är det. Hoppas det. Bra, kokalv. Kör. Eländigt ställe de står på. Det är så här tätt. Jag tror det kan vara så att det är en stor sten som jag provade att stå på. Men jag tror inte man måste längre fram. Ja. Det var 50 meter när jag var där. Okej. Men jag har sett hunden men inte älgarna. Okej. Det är en kraftledning där nere. Skulle det vara så att det inte alls går att komma åt, tänker jag att alternativet är försiktigt. Prova att knäcka en gren eller någonting så att de flyttar sig lite grann. Ja, typ som vi hade igår. De kan ju röra sig lite. Precis. Så får man ett bättre läge. Det är nästan så då. Det är bättre att vi går till varsin. 93. Ja, vänder.
tar lite. Man kan se att de viker av på något sätt med det. Det är också att vi ändrar, alltså tar den höjdkanten i så fall med oss. Att det vinklar med den. Så. Jag ser. Där gick de, Kalle. Vilket jobb. Det är bra gjort. Kom ni inte helt nöjd med det här? Nej. Det är bra. Du får fatta att du ska hålla avstånd. Ja. För det där är ingen lek. Nej. Då får du passa dig, för du vet hon är ilsken. Ja. Vi har skjutit kalven som vi följde efter. Det är riktigt spännande inne här. Vi var inne på 10 meter, ungefär 15 meter från den här kon och kalven. Men det gick inte att komma åt, inte ens på utfallen. Och sen satte vi lite fart här och tittade på terrängen och kunde se att det var en höjd. Och också det här lilla hygget. Så vi gjorde en chansning att de skulle göra en krok upp här, och det gjorde de. Och sen precis när de skulle smita ut längst där nere, då gick faktiskt kalven först. Jag fick en lucka på den och den ligger där. Och nu är kon försvarar kalven. Så vi ska se om vi kan fånga hunden. Se om vi kan fånga hunden här. Jaha Henrik, det här blev ju riktigt lyckat. Ja, det blev det idag med. Ja. Det är så man får jobba med proffs. Ja. Nej, riktigt kul. Vilket hundjobb Marco har gjort. Ja, nej, men det var kul. Och det var kul att han blev kvar med. Det är inte alla gånger det händer. Utan det... Igår blev det ju senare. Ja, så är det ju. Men som sagt, det var kul. Och vi fick väl se en del av just när kon försöker jaga iväg hunden här på slutet. Men som tur var så stannar han kvar. Hur summerar man 2 såna här lyckade dagar? Jag har jagat en del älg tidigare med mina korsningar, men det kan också bli ståndskad, men inte på det här sättet. Här kan man ju lugn och ro få smyga in, bedöma älgarna, man vet att de kommer hänga på. De har ett helt annat sök så man kan lugnt släppa hundarna. Så att, stort tack till Henrik och till Jocke som släppte sina liker. Så vi har haft 2 fantastiska dagar och hoppas ni har gillat filmen och att vi ses snart igen. Och nu ska vi ta hand om älgen och släpa älg.